Kärsar, hur är det att vara på plats här på Parasportgalan? Det är bra, det är pirrigt. Känns kul att vara här. Varför är det pirrigt? Nej, men det är första gången det går och så känns det som att man är förväntansfullt liksom. Det är väldigt vackert här får jag säga. Det är många som klätt upp sig och sådär. Hur är det tycker du att liksom vara på en sån här festlighet? Jag tycker det är jätteroligt. Det är som sagt, det är kul som du sa. Roligt att klä upp sig och roligt att vara fin. Vi är vana att se varandra liksom svettiga och så det är roligt att vara fräsch och fin i håret. Ja, jag förstår det. Det kommer ju delas ut lite priser och så här ikväll. Hur viktigt är det tycker du en sån här kväll? Jag tycker alla gör ju en fantastisk insats. Sen är det väl roligt att lyfta upp dem som kanske har gjort lite bättre ifrån sig. Hur ser du tillbaka på ditt eget 2016? Det var det mest händelserika året i mitt liv. Det var så mycket som hände och så mycket som många äventyr. Så jag ser tillbaka på det med varm hjärtat. Och framtiden nu då? Vad är nästa stora mål för dig? Nu är det ju den internationella säsongen börjar i vår igen. Fram till tidig höst. Så den kommer vi väl köra på. Det är det som ligger närmast just nu. Full satsning framåt med andra ord. Ja då. Men ikväll så får du synda lite grann kanske. Kanske blir det en Cola Light. Vi önskar en trevlig kväll. Tack snälla.